nästan att det är gränsfall till förlust trots att den här babord inne nu. Kanske lite mera mellanting där Niklas på hemtaget. Öka lite grann nu. Helikoptern, det gjorde det. Kan ni pressa mera Niklas eller Kalle och Charlie? Bra skotat det nu tycker jag. Ropa slut. Inte bra. Åt en dörr. Och så går ni in i stagvändningen, vilket gör att det blir jävligt långsamt ut. Mycket tryck. Våga länslag där nu då.